ya tuvimos Chanón. Tja. Jag heter Gustav Tam. Jag heter Wilhelm Tam. Jag heter Wilde Andersson. Det här är Hampus, Hampus Gadelius. Hej mamma, hej pappa. Hej allihopa och välkomna till en ny video. I den här videon så är jag med Victoria Polak. Vad tänkte vi berätta i den här videon? Vi tänkte väl berätta lite typ såhär om du, att vi har flyttat till Lundsberg. Exakt, Lundsberg är en skola som tillhör till internat. Ja, ska man säga så. Till internat är typ att man bor då vid vid skolan. Ja, vi är just nu i Värmland. I Värmland, ja exakt. Nej, ja. Men vi har börjat här. Mm. Alltså jag är så jävla varm. Nej men herregud. Oh. Eller så kan I'm so hot, svenska. Ja, nej men exakt, det här, vi har alltså flyttat hit. Vi har bott här exakt en vecka nu, vi kom förra måndagen. Ja, vi trivs jättebra. Ja, det här i Lundsberg består av 5 elevhem. Tre killen, 2 tjejhem som heter, vi bor på tjejhemmet Klätten. Sen finns det, ja men sen finns det tjejgården, tjejhemmet, herrgården. Sen så 3 killhem som heter Björke, Gransätra och Forest Hill. Precis. Ja. Ja, nej men som sagt, vi flyttade hit, det är internatskola. Vi trivs superbra. Mm, det är, alltså, det är så fin miljö här, mm. Så jag skojar inte så. Jättebra. Men alltså, man uppskattar det jättemycket, speciellt när man typ kommer från stan så kommer man ut. Alltså det är så sjukt fint, så har man en egen sjö. Jag har rott. Det var jättemysigt. Ja, gjorde du det? Jag gjorde det. Jag har rott det 2 gånger. Det är jättemysigt. Ja, jättemysigt i deras sjö. Ja, jättemysigt. Ja. Och sen så är det jättebra också för att man bor ju på skolan. Så det är jättebra till liksom, alltså, från du har liksom här. Dina lärare runt om dig. Typ. Alltså, ja. Det... Och man, liksom, man har hela tiden tillgång till hjälp och sådär. Och eftersom man bor så nära skolan, alltså elevhemmen och skolan ligger liksom bara några 100 meter från varandra. Så kan man liksom verkligen prestera bra i skolan. Mm, exakt. Man har de bästa möjligheterna, det var det vi ja, till. Verkligen. Ja. Här, det är en väldigt gammal skola, så det är väldigt... Det är lite gammalt, det är väldigt mycket vett och etikett här, vilket är bra att man lär sig det. Det är liksom många vuxna som inte ens kan äta på en restaurang typ. Mm. Här lär sig man sig väldigt det, bordsskick, vett och etikett, som jag sagt. Mm. Hur man ska sitta, hur man ska äta, hur man ska bete sig. Sen så bor det en vuxen på varje hem, husmor eller husfar. Och man tilltalar om husfar eller husmor. Ja, precis. Och sen så är det så här, man säger magister och sen hans efternamn. Och sen fröken och sen hennes efternamn. Det är ju vårdat språk här också. Verkligen, om man vill, eller ja, precis. Mm. Sen så har vi en skoluniformer som vi använder väldigt sällan. Men de kommer ta in så att man använder det mer. Vi ska väl använda dem varje söndagkväll och en skoldag i veckan. Ja, exakt. Jag vill bara säga att jag har duschat så att jag har blött hår och inte fettigt. Så där finns det torrt på vissa ställen och icke-torrt på andra ställen. Och jag är så jäkla varm för sig själv. Det känns kanske fel att typ sitta och berätta om oss och skola för vi har gått här en vecka. Jag vet ju inte så mycket om allting. Nej. Men nu har vi precis kommit in i rutinerna. Och det är nu man känner att man börjar komma in i det typ. Precis. Och alltså, jag älskar det. Alltså, jag tycker allt så bra. Nej, alltså, verkligen. Och alla människor och liksom, allt är verkligen toppen. Det är verkligen ingenting jag har stött på som negativt än. Nej. Och det tror jag inte heller kommer göra under min tid på Lundsberg. Liksom. Samma här. Det enda som är ovant här, det är ju typ då, ja, men hur man äter och sånt där. Alltså man är så och sen speciellt tycker jag med hemmatider, för det är så här, du måste vara hemma en tid på ditt elevhem. Du måste vara inne på ett rum vid en viss tid och du måste ha släkt en viss tid. Du blir väckt och godnattad av husmor eller husfar beroende på vem som är där. Så det vet typ det jag är ovan med att ha hemmatider typ. Mm. Och typ såhär, åh jag måste vara på hemmet. Sen också, för oss som inte har alltså, bott på internat innan så känns det väldigt ovant i början liksom. Men sen tror jag att det kommer väldigt skönt att komma, in i rutinerna. Alltså typ att ha de här rutinerna, jag tror det kommer kännas väldigt liksom, tryggt och bra liksom. Ja, samma. Det är också såhär, annars så är jag typ mer uppväxt med killar. Jag bor... Killtjusare. Wow, nästan. Wow. Men
nu förut så fanns det blandhem. Jag sökte till ett blandhem. Alltså jag sökte till blandhem först. Gjorde du? Mm, jag sökte till Björke som blandhem. Men ja, nu finns ingen blandhem längre. Så att nu bor jag bara, alltså nu finns det bara killhem och tjejhem. Och det känns även jätteovanligt också att bara med en massa tjejer. Liksom. Tjejer, exakt. Okej, då har jag frågat dig Saga. Varför valde du att börja på Lundsberg? Min mamma har kompisar som har gått här. Så det var typ så fick höra om skolan. Vad är hur så mitt hår ut just nu? Det är jättefint. Det är inte något som sticker upp någonstans. Nej, det är så här bra. Det var fint. Så. Ja. Ja. Så. Så. Okej, shit. Aj, men vi hinner göra klart. Ja, ja. Oj, vad de spammar. Ja, okej, vi hinner göra klart. Jag var emot att börja först, för jag är uppväxt i stan. Jag tänker så här, och det är skogen, det är inte något, man bor där. Men alltså när jag provgick här. Alltså jag vill inte åka hem när jag provgick. Nej, jag vet. Alltså det var så här, vi var här i två dagar. Så när jag skulle lämna. Tre dagar, två nätter. Ja, precis. Alltså det var så här, jag vill bo här, jag vill inte flytta hem. Ja, verkligen. Alltså det är verkligen så mysigt att bo här. Varför började du här då? Det var alltså, ja, det var en bra fråga. Alltså jag har inte haft så pusha med föräldrar till att börja här. Utan jag har faktiskt liksom varit ganska driven i det själv. Och jag har velat börja här väldigt länge. Så att liksom, och då hade jag snälla föräldrar så jag fick möjlighet att gå här. Vilket jag är jätteglad över. Ja, sen har vi också haft familjekompisar som har gått här. Och ja, de säger bara jättebra saker om skolan. Så att jag ser så här ingen anledning till varför jag inte skulle börja här. Nej. Nej, och jag, alltså, jag har inte liksom stött på något negativt heller. Alltså det är... Nej. Ja, det, jag vet att det bara gått en vecka och man kan inte uttala sig så mycket än. Nej. Men alltså, den här veckan, alltså, det har varit så... Och sen så sjukt många kompisar som gått, jag har hört så mycket från dem. Mm. Tänk, man bor med varandra, man liksom sover med varandra. Mm. Inte som en... Det gör man också med det. Man är med varandra innan skolan, under skolan, efter skolan, på helgerna, alltså hela tiden. Det blir som en typ andra familj, alltså... Man får ju liksom syskonrelation och man blir så nära, alltså man får sån fin relation till varandra. Ja, verkligen. Så det är också något som är väldigt så här, unikt med att bo på internat. Mm. Och speciellt Lundsberg som är liksom, för många internat så är det så här, du får åka hem typ så här på varje helg. Mm. Här är det så här, var tredje helg får du åka hem och det liksom är i skogen så du kan inte... Det är inte så att du åker egentligen till en stad och bara, men nu ska vi gå och shoppa och gå på bio. Utan du liksom, du är här och bara njuter av miljön och människorna som är runt om dig. Alltså det är så mysigt, det går inte att beskriva. Nej, det är så fint. Verkligen. Jag älskar, jag trivs jättebra här. Och jag har varit 4 år och jag ser fram emot de åren. Det kommer nog bli 4 fantastiska år, tror jag. Gud, ja. Där hoppas ni i den här videon. Ja. Det vore kul om jag driver det sättet, men så här, tog med en ny gäst varje gång. Nej, men skriv vad ni vill ha för videos här. För jag har 0 videoidéer, alltså verkligen nada. Men skriv vad ni vill ha för videos här. Sen kommer jag lägga in i slutet av videon en liten filmklipp på mitt rum. För just nu så är vi i Victorias rum, eller ja. Victorias halva, hon delar rum, alla delar rum. Ja. Förutom 3 gärna, men ja, i alla fall. Hoppas ni gillar videon, skriv gärna videoförslag. Så hörs vi och ses i nästa video. Puss och kram, pass! Love you guys! One step forward and another back. I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again.